Ett årshjul är ett sätt att ge en grafisk sammanfattande överblick över händelser det kommande året. Och att göra ett årshjul i Excel kan vara extremt enkelt eller relativt komplicerat, lite grann beroende på hur mycket automatik du vill ha i ditt årshjul. Och i den här filmen ska jag visa hur du gör ett sånt här årshjul som är den enklaste formen. Det gör man med några snabba, enkla klick. Och det innebär att jag gör ett årshjul i Excel med alla månader och sen klistrar jag in det i PowerPoint så här. Och lägger till förklaringsrutor runt omkring i PowerPoint med olika former av textrutor. Och för att göra det extra tydligt så har jag då färglagt månaderna för att matcha de olika aktiviteterna som sker kopplat till varje så här ruta som jag har lagt in. Så vill du lära dig hur man gör ett årshjul i Excel på det enkla sättet så är det här filmen för dig. För att skapa själva årshjulet då så börjar jag med att skriva in månaderna och det här går ju enkelt. Jag kan skriva Jan för januari. Jag behöver inte skriva alla månader. Det räcker med att jag bara klickar i den cellen och klickar i kopieringshandtaget, alltså högre nedre hörnet av cellen, och kopierar neråt till den 12:e månaden. Så ser ni hur det automatiskt fylls i. Sen i ringdiagrammet så vill jag då att varje tårtbit ska ha lika stor del. Då skriver jag in en siffra. Det spelar egentligen ingen roll vilken siffra jag skriver in. Jag skriver in 10. Det viktigaste är att alla månader har samma värde. Och när jag har månader och det här värdet så markerar jag området. Både månaderna och värdena. Sen går jag till fliken infoga. Gruppen diagram. Här finns då pi-diagram eller cirkeldiagram som en knapp då. Klicka på det så ser ni också där att det finns ringdiagram att välja. Och det är ringdiagram som jag tänkte ha. Så jag klickar på den så. Drar upp den lite grann. Så där. Och där har jag ju 12 stycken tårtbitar med samma värde. Några små justeringar jag ska göra. Jag börjar med att klicka i ringdiagrammet så där. I ringen och högerklickar och väljer lägg till dataetiketter så där. Då ser ni att jag får fram värdet. Men det är inte värdet jag vill ska synas här, utan jag klickar på en etikett igen där. Så, och högerklickar och väljer formatera dataetiketter. Då dyker upp en möjlighet här i fliken att jag kan då säga vad som ska visas om jag visar kategorinamn istället. Då står det ju månaderna. Och sen avmarkerar jag värde. Då har jag bara månaderna där. Och när jag har månaderna i mitt diagram så kan jag klicka på förklaringsposterna som ligger under bara. Och klicka på ta bort. Jag behöver inte heller ha någon rubrik i mitt årshjul så jag klickar på det. En annan justering jag skulle vilja kunna göra då. Det är att jag kanske vill, om jag klickar på ringen då. Så om jag bara klickar på ringen så skulle jag kunna göra hålstorleken lite mindre. Så jag tar sig 65% kanske lagom där. Så där, så blir det lite grövre. En annan sak är att jag vill ha etiketterna med fetstil. Så jag klickar på en etikett och väljer fetstil där. Och det avslutande delen då. Det är att jag tänker att jag ska färglägga de olika månaderna efter något enhetlig del. Efter de aktiviteterna som kommer ske. Och det här kan man göra som man vill naturligtvis. Men jag börjar med att klicka på januari. Om jag klickar en gång så ser ni att alla tårtbitar är markerade. Klicka en gång till så blir det bara den. Och då kan jag gå till färgburken här. Fyllning och linje. Välja en hel fyllning. Och sen bland tårtbitarna välja att jag skulle vilja färglägga den med till exempel den färgen. Och efter att jag har gjort det så går jag till februari och väljer att den också ska vara hel fyllning i samma färg. Exakt hur man vill färglägga tårtbitarna och så vidare beror ju lite grann på vad man har för aktiviteter. Du kan ju också färglägga kvartalsvis och så vidare. Men i det här fallet så vill jag ju då färglägga då att efter de olika aktiviteterna som sker. Och där har jag då färglagt hela ringen och kan då bara avsluta med att jag klickar i mitt diagramområde och väljer ingen fyllning och ingen linje så att jag får ett helt så att säga, genomskinligt ringdiagram. Och så kan jag bara kopiera det diagrammet och klistra in det som bild i min PowerPoint sådär och göra lite justeringar utifrån hur jag vill ha det. En utveckling av det här enkla årshjulet är naturligtvis att göra något mer komplicerat, som ni till exempel diagrammet ni ser här, där jag då har texten för de olika aktiviteterna i Excel och det länkar direkt till diagrammet. Det här diagramtypen är en utveckling av ringdiagram som kallas för soldiagram. Och hur man gör ett sånt
lite mer komplicerat årshjul visar jag i nästa film som kommer dyka upp här när den är klar. Och dyker ni inte upp där så får ni naturligtvis inte glömma bort att prenumerera så ni inte missar när nästa film dyker upp. Hoppas det här tipset har varit till nytta. Tack för att ni har tittat. Hej!